Hej, Savadika! Idag ska jag visa er hur man gör majs, kaka eller majs, chips. Det blir jättegott! Okej, nu går vi och tittar på olika ingredienserna jag har här i bunken här. Det är 3 olika komponenter av mjöl. Det är 2 deciliter vetemjöl, 1,5 deciliter rismjöl och potatismjöl, 1 deciliter. Lite salt, lite svartpeppar och en kryddmått socker och bakpulver, en tesked. Sån här kryddmått socker har redan här i. Och salt, 1/2 tesked. Och sen bara blanda ihop dem. Har inte ni rismjöl, behöver inte heller ha. Och sen ungefär 1 deciliter vatten. Och sen bara röra ihop dem. Det är bara att ta kniven och bara så. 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 Jätteenkelt. Vatten blev till slut 2 deciliter och sen bara så, det blev jättebra. Mat olja i kastrull, lagom värme och vänta till oljan är varm. Så, nu kan vi börja. Jag använder sån här matsked och sen bara stora matsked. Och sen det är bara ta en fun matsked så och sen hälla i så. Barnen älskar och vuxna älskar och det är jättegott alltså. Det blir som chips nästan. Så där, nu är det dags att plocka upp dem som är färdiga. Och låt vila där. Sen fortsätta fritera. Wow, wow. Så här ser det ut så här långt. De är jättegoda. Så prova gärna med det. Som chips. Jättegod. Mm. Lycka till!